Schuss, Goran i Buda. Varning. Höger, kom hit, höger, mitten.
målskroken tilldöms straffkast. Årskrokens nummer 8, Henrik Jonsson, tilldelas en varning. Sin målfabrikation genom nummer 4, Niklas Johansson, ställning 1-4. Sätter 2-4 för sig till Norskoken. Fram till 3-5 samtidigt som nummer 5 i Malmberget, Jonas Segelund, tilldelas en varning.
kommer fram till ställning 3-6. Nummer 18, Johan Sjöström, gör sitt tredje och Malmbergets sjunde mål. Vi har ställning 3-7. Årsjordens nummer 9, Emil Fredriksson, reducerar fram till 4-7. Nummer 4, Niklas Johansson, gör sitt tredje och Malmbergets åttonde mål. Ställningen är nu 4-8. Fortsätter målskyttet sitt och ökar på fram till 5-9. Årskoken reducerar till 6-9 genom nummer 11, Mattias Söder. Det här ska vara efter 2-2!
Reducerat 9-10.
Straffkast, täckning innanför. I Hornstuggens mål ser vi Tor Reimer Rasmusson. Skönt att se nummer 10, Erik Karlsson på benen igen. Nummer 7, Alexander Flykt, ökar på fram till 9-11. Hornskrokens nummer 18, Johan Höjsten, utvisas 2 minuter, tid 23:50. Ökar på fram till 9-12. Nummer 5, Jonas Seglund.
slår in 13:e målet för sitt Malmberget. 9-13. Ordskroken fulltaliga och begär time. Efter matchen så tilldelas bästa spelare i vardera lag pris av skänkt av Sodexo Fastighetsservice i Boden. Ordskroken tilldöms straffkast. Till 10-13. Vi går in i första halvleks sista minut. Skogens nummer 8, Henrik Jonsson. Yeah.
alltså Malmbergsledning med ett mål. Andra halvleken med Malmbergsledning med ett mål. Vi har ställningen 13-14. Forsbacken börjar andra halvlek på bästa sätt och har därmed kvitterat Malmbergets ledning och målskytt var nummer 14 fram till 14 lika. Johan Gross. Så tar Horstokens IF ledningen och det har igen nummer 5, Erik Wikman. Nummer 18, Johan Sjöström är het idag, kvitterat 15 lika. Återigen, krokenledning genom nummer 5, Erik Widman, 16-15. Nummer 4, Niklas Johansson, gör ställningen 16 lika.
Kornstoken, Henrik Jonsson, återger klubben ledningen. Nu är det 17-6. Thank you.
plats nummer 15, Johannes Henriksson, ser till att kvittera fram till 17 lika. Nilsson ger kroken åt en ledningen med 18-17. Nummer 5, Erik Widman, är stekhet i andra halvlek. Och vi ser hans 5:e mål fram till 20-17. Just
Det är återigen nummer 5, Erik Widman, som målar för sitt Kroken, 22-17. Thank you.
nummer 10, Erik Karlsson, dundrar in, reducerar fram till 23-18 i kryss. Horskrokens nummer 13, Joel Filva. Du kommer att kolla. Jag vill läsa det. Johan är sommar. Nummer 4, Niklas Johansson reducerar ytterligare. Ställningen nu 23-19. Thank you.
förstod jag han med att sätta 25-22 samtidigt som 25-21 och så kvitterade, reducerade Malmberg till 25-22. Och där har Malmberg ett fulltaliga. Alla väntar vi på en slutsignal och det kommer till slut.